Tjena Linus här i Stoskot och god bus eller godis i Brewcaven. Så för den här videon hörni så bor vi även i det här huset, vilket typ ett spökhus liksom. Det ger i alla fall Halloween-vibbar. Vi kan inte gå bus eller godis här, eller vi kan det, men jag vill klä ut mig. Då går vi upp till min garderob som är här inne, så tar vi och byter om. Och där, nu har vi bytt om då, och några gissningar vad det är för någonting. Jo, jag är ju såklart en vampyr. Ja, men då tänker jag att vi går bus eller godis här, och det är ju ljust just nu liksom. Ja, så jag tycker liksom det är trevligt att gå bus eller godis när det är ljust ute. Så då tänker jag att jag gör det, men vi behöver ju ha någonting att bära med också. Oj, där ser vi någon som går. Så då tänker jag att vi tar typ en sån här, en påse liksom. Jag tror väl typ att vi kan gå och knacka på först här hos vår granne. Ska vi se ifall att någon är hemma. Pling, pling. Ja, men titta hörni, där är den hemma. Trick or treat, bus eller godis. Nej, var ska du? Så hon ville inte ge någon godis alls, eller så blev hon bara fuskare för min outfit. Jag tänker att vi går över till nästa hus. Det är inget hus här alls typ, så, eller det är inget hus här alls. Så vi går hit bort, här ser jag många hus. Oj, här har vi pojken där igen som jag såg springa där borta. Ska vi se, bus eller godis, knack knack. Oj, jag undrar vem det kan vara. Det kanske är någon som går bus eller godis. Men det är det ju, det är någon som är utklädd. Hej! Tjenare, bus eller godis. Okej, en sekund bara. Nu ska jag se vart jag har lagt godiset. Okej, här har jag godiset. Så, en choklad. Jag hoppas han inte är allergisk mot jordnötter. Så, hej. Jag har en choklad här, men det är jordnötter. Du är väl inte allergisk mot det? Nej då, det går jättefint. Och så bra, här. Tack så mycket. Tack, tack. Hej då. Hej då. Så där hörni, vi gör stora progress. Vi har nu en choklad i vår påse. Tänk att vi går över hit. Det är två personer här, ser du som. En, två. Jo, men precis. Det verkar som det. Då knackar vi på här. Det är väl här, va? Yes, precis. Får vi se ifall att de kommer ner här. Okej, de är där uppe. Undrar ifall att de hörde mig ringa. Okej, de hoppade ner och gick ut på gatan. Ingen aning om vad som hände där, men jag tycker att vi går över till nästa hus. Här har vi ett stort och blått och fint hus. Vi kan... Oj, jisses, där släcktes det ner eller drogs för. Ingen aning, men jag kan prova att gå och plinga. Någon hemma? Eller jag vet ju liksom, det är någon hemma, men jag vet inte ifall att någon kommer komma upp nu. Det ser inte ut att det var någon i trappen. Alltså, det känns lite konstigt typ att titta in sig, men ja. Kan hända typ att de ska sova också. Klockan är typ 12 på natten. Det var ingen som kom och öppnade upp, men jag antar hörni att de liksom sover, liksom gick precis och klarade sig. Klockan är ju liksom väldigt sent, va? Så det är inte många som är uppe. Gå inte bus eller godis hörni så här sent. Hit kan vi gå ner. Det är två personer som är inne där. Pling pling. Att någon öppnar upp här. De låser dörren. Oj. Jag blev ufad hörni. Här har vi ett speciellt hus hörni. Vi kan prova att gå bus eller godis här. Då. Det är liksom en kulle liksom. Mycket coolt hus. Okej, men pling pling. Oh, det måste vara någon som går bus eller godis. Jag ska se att de är godis redan nu. Jag tar med det där, jag tar med det där och så tar jag med det här. Jajamän, det är någon som går bus eller godis. Tjenare. Tjenare, bus eller godis. Du ska få godis av mig. Här har du, jag ska se, en choklad, två choklad och så har jag lite sockerpaddar också. Oh, vad mycket. Tack så jättemycket. Inga problem. Hej då. Hej då. Let's go nu, vi fick jättemycket godis från huset där. Okej, vart ska vi gå nu då? Vi har ju varit vid det där huset, vi kan gå hit. Där, så får vi se ifall någon är hemma här då. Okej, det är någon som rånar banken och hon är längre bort där. Vi får se ifall att det är någon som... Okej, det öppnades upp här. Är det någon hemma? Alltså, jag tittar liksom bara upp i en kamera. Det är en hemma. Buslig godis. Han öppnar faktiskt upp. Tack så mycket. Åh, hörni, jag fick en choklad av han faktiskt. Men nice, nu då går vi till... Vi kan gå och kolla här borta. Vi kan gå tillbaka hit och kolla ifall det finns mer. Jajamän, hörni, det finns mer hus här. Men alltså, det här, hörni, det är en väldigt, väldigt bra server faktiskt som är i Brewcaven just nu. Vi fick godis från han liksom. Det är folk som gungar, eller det är ingen som gungar. Men det var något som gick in i polisstationen liksom. Typ ta vapen och sånt liksom. Sånt där som man brukar göra. Det är några som står här som typ... Jag vet inte, är de typ trollkarare eller någonting? Vi kan gå hit och knacka på. I alla fall. Men vi väntar en stund här så får vi se ifall någon kommer och öppnar upp. Eller egentligen det är öppet, men ja, jag vill att någon ska komma och öppna åt mig. Det är liksom inget inbrott som jag försöker göra här. What? Titta ni, han har spannat en estate. Det där huset är jättestort. Han måste definitivt kunna ha godis, eller liksom, det vet vi ju inte, men förhoppningsvis, det är liksom, det är mina förhoppningar. Nu försvann det huset. Okay. North Estate är det här alltså. Då får vi se ens vart man går och knackar på. Eller tror man, eller vänta, det var... Okej, jag blev... Här ser vi också ett hus nu som vi kan gå bus eller godis i. Och så går vi sen i några till hus. Så får vi sen se hur mycket godis vi sen har samlat totalt. Pling, pling, bus eller godis.
Oh my god, vilket hus vi behöver klättra upp en hel stege för att komma till ytterdörren. Pling pling. Så där hörni, det har varit en lång, lång, lång dag, men gud så kul jag haft och gud så mycket godis jag har fått. Liksom hela den här är så full med godis liksom, ni ska få se när jag kommer hem. Men jag har gått jättemycket så jag orkar inte gå, så jag tar och spanar in en bil och jag spanar in en Halloween-bil så att, ja, så att jag liksom kan åka hem. Det är ju passande med en Halloween-bil att åka nu också. Så där, jag tror vi inte kan köra in den här, så den får vi nog faktiskt lämna här ute. Där hörni, så om vi då tar och tömmer ut allt snacks och godis som vi fått på bänken här. Vi har fått chips, vi har fått som där chips, vi har fått cola har vi fått. Vi har fått choklad, vi har fått mer choklad, mer choklad, mer choklad, mer choklad. Vi har fått super mycket choklad, hörni, vi har fått sån här choklad. Och så har vi fått sockervadd också, liksom, det är ganska galet. Vi har fått munkar, vi har fått 3 stycken munkar och ännu mer choklad. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video när jag gick bus eller godis i Brew Kevin. Glöm inte bort att gilla videon, kommentera, prenumerera och allt sådär. Men inte med det säger jag hejdå.